Tjena, Micke Bellon här. Blivit dags för årets första enduro-nyheter. Nu äntligen, men jag är hemma igen efter 5 härliga veckor i Centralamerika. Jag var i Nicaragua, El Salvador och Honduras. Och typ backpackade och sista 2 veckorna så dök jag och utökade mitt dykcertifikat från Open Water till Advanced Open Water. Jag fick frågan om det finns någon endurokultur i El Salvador, och jag tror inte det finns det i något av länderna jag var i, förutom möjligtvis Honduras. Där vet jag att de kör lite enduro, men El Salvador och Nicaragua, där vet jag faktiskt inte. Det finns väldigt mycket endurohojar, men det är ju, de använder som transportmedel för att vägarna är så dåliga, och ja, det är fattiga länder som åker runt på gamla skruttiga endurohojar. Jag hyrde en några dagar när jag var på en ö som heter Ometepe. Det var typ enda transportmedlet där. Det går knappt att ta sig runt med bil. Så det var roligt att åka runt på en gammal skruttig Yamaha 200 kubikar hade jag. En luftkyld. Vill man åka till Centralamerika och köra enduro så kan man åka till Panama, vet jag i alla fall. Där har Graham Jarvis sin Jarvis Signature Enduro Tour. Jag tror att den eventuellt kan finnas i Costa Rica också, men jag vågar inte svära på det. Det var en bra resa i alla fall. Jag kan rekommendera att åka till alla 3 länderna. Eller vart som helst i Centralamerika kan jag rekommendera att åka. Jag har varit runt på många ställen och jag tycker verkligen om alla länder där. Det är fantastiskt. En fantastisk del av världen att vistas i. Sist vi sågs var ju på Novemberkåsan i Vimmerby. Och sen dess har det väl inte hänt så här jättemycket inom enduron. Vi har Östra Open, vinterserien och vinterkuppen som pågår just nu. Men det är ju bara lite mindre tävlingar. Östra Open där Albin Elofsson vunnit en deltävling. Och Jimmy Wixell har vunnit en. Snöserien, där har Linus Eriksson vunnit en deltävling och leder serien. Och Joakim Ljunggren gjorde ett inhopp och var med och körde också och vann såklart, som han alltid gör. Snökuppen heter inte alls det heter Vinterkuppen. Där har vi Kasper Lindholm i ledning. De har nog kanske bara kört en deltävling förresten. Östra Open i helgen är inställt. Hade lite planer på att kanske åka dit och filma eller eventuellt vara med och köra till och med. Men det är inställt på grund av töväder. Just nu är det inte så blött, men det har varit. Det har regnat och snöat, men nu är det glansis överallt. Det går knappt att gå på vägarna ens. Det är bara is överallt. Men lite saker har det ju hänt trots allt. Vi har Sebastian Olsen. Han heter Olsen, inte Olsen. Alla tror att Enduro-familjen från Södertälje heter Olsen, men de heter Olsen. Det har jag frågat dem till och med, så det vet jag att det är så. Han kör både SM och VM. Har precis bytt team. Han körde väl för Ossolini har jag för mig. Men nu har han bytt till ett Yamaha-team istället. Men han skadade sig här för 3-4 veckor sedan. Så jag tänkte att ganska ordentligt också i armen. Så jag tänkte att vi ringer upp honom och pratar med honom istället för att jag går och pratar om honom. Jaha, då ska vi se hur det här funkar då. Tjena! Tjena grabben! Jag ska vara på mobilen här på. Så, nu tjena! Perfekt, tjena! Hur är läget? Jo, det är väl helt okej. Ja. Förutom det här då, men annars så. Ja, precis. Ska vi börja lite med det på en gång, ja, vad som hände där med armen? Ja, precis. Vi kan börja. Nej, men så jag var nere hos Gustav Mähler, så vi är bra kompisar. Så han brukar komma upp hit och jag brukar åka ner till han. Så då var vi ner och körde, så då var jag där på Vetlandas endurospår. Så då var det lite hopp. Så då hoppade jag, men sen typ på något konstigt sätt slog jag över styret, så jag drog mina fötter runt själva styret, så jag landade ju på fötterna.
Men då tog jag emot mig på något konstigt sätt och då såg man rätt, ja jag kollade bara ner på tröjan lite och då såg jag att det var rätt bula. Ja. Och sen stod ju också, ja Lukas Bergström var med och kollade på det också. Ja just det. Så då sa han, ja det där är rätt kraftigt är det där. Ja. Så då, ja Gustav ringde mamma och pappa direkt och sa, ja det är kanske dags att komma ner tror jag. Ja just det, de fick komma och hämta dig för du kunde inte ta dig hem själv. Ja precis. Så efter när jag kraschade där ute då skjutsade Lukas mig in till akuten där i Eksjö. Så det var väl, kan det vara, 20-30 minuter dit. Ja. Så då började man känna handen. Men jag hade ju fortfarande inte, jag såg inte exakt hur illa det såg ut med den här bulan som vi kan klippa in här. Ja precis, jag får klippa in den sen. Nej, men så då kom vi lite Eksjö och då var jag jättehjälpsamma där. Så då kom jag in direkt gjorde jag. Ja. Och då, så när vi låg där i rummet där, då, jag har aldrig sett så många läkare på en och samma gång komma in. Och en efter en ville komma in och kolla hur det såg ut där. Ja, ja, de blev lite nyfikna. Ja, precis. Och sen nu i fredags så tog jag bort alla stygn jag har efter operationen. Så då var det 29 stygn totalt. Så nu har jag i alla fall börjat med rehab och allting sånt. Så nu tränar jag stenhårt och sen cykeln här i bakgrunden och lite sådana grejer. Så ja, just det. När man inte kan köra hoj då får man hitta på andra saker. Ja, som håller konditionen och styrkan i form och sådär. Precis. Men du hade precis bytt team och sådär va? Ja, precis. Så nu kör jag, bytt från Husqvarna till Yamaha. Så då kör jag för CC och Yamaha Scandinavia. Så då fick jag en bra deal där, så då utan tvekan då bytte jag dit. Så, ja. Så det har funkat bra det har gjort. Så. Ja, men det här hände ganska omgående efter att du bytte team, alltså inte hunnit köra så mycket. Ja, precis. Han kör ett bra tag ändå. Ja. Och kört två tävlingar. Ja. Så då har det gått bra, gillat hojen och det. Så det var lite tråkigt det där som hände. Men det är den sporten man håller på med också. Det är sånt som, ja, exakt. Sånt som händer. Vart får vi se dig i år då? Du körde både SM och VM förra året. Ja, precis. Så planen är i alla fall att göra likadant som mina två tidiga säsonger. Vi kör både VM och SM. Ja, och du kör juniorklassen fortfarande va? Nej, youth. Youth är det. Du går inte upp i junior i någon av serierna? Nej. Nej, nej, det är youth. Ja. Så, ja, men det blir spännande blir det. Vad tror du om rehabiliteringen då? När hände det här? Det var typ i november eller december? Nej, det här hände för, vad var det? 4 veckor sedan nu. Ja, på slutet av december. Så det var ju innan, vad kan det vara, dagen innan nyår var det. Ja, okay. Sen åkte vi från Eksjö, där åkte vi till Södertäljes sjukhus. Mm. Så då kom vi in där och då skulle opereras. Så då gjorde de det var en läkare som jag egentligen inte hade, som jag hade inte pratat med innan. Så han kom från Ungern, så han gick in på mitt rum där bara jag låg och bara, vänta, jag ska bara kolla en sak. Så då gick han och klippte upp gipset jag hade. Ja, okej. Okay. Och då kände han direkt att det var så att man, vad heter det, så här, blod under huden och det. Jaha. Så då ringde hans kollega, han hade inte pratat med mig innan, bara, Sebastian, han ska göra en akut operation ikväll. Ja, okej. Okay. så det var ju på nyårsafton här, så det var ändå lite tur att han kom. Så ja. Så då opererades jag på nyårsafton och då fick jag en sån här ställning också som höll fast allt och slossade på att själva trycket hade blivit av allt blod och det. Ja, ja. Ja, jag såg en video att du firade nyår på akuten. Ja, filmade ut ja precis. Där. Så det blev inte som man hade tänkt vara nere hos Gustav där. Så, nej. Så då var jag på sjukhuset och sen låg jag typ på sjukhuset en vecka eller vad det var. Ja, det var så. Jag väntade ju bara på att svullnaden skulle gå ner. För man kunde inte heller sy igen hela såret som jag hade. Nej, för att nej. Jag var så pass svullen. Så då fick jag ju antibiotika så att det inte skulle bli något i såret. Ja, okej. Okay. Och sen jag opererades och var på, ja, men på nyår där. Ja. Och sen på fredagen, det var en hel vecka efter. Då åkte vi till Solna där jag skulle göra operation. Så de har ju letat runt efter bra läkare och allt som skulle kunna få ihop det här pusslet. Som, det var ju strålbenet som var och sen i leden. Ja. Där det var lite krossat. Och sen typ att handled hade hoppat i led också.
Det låter som du har haft maximal otur. Det, är så här, ja, det kunde lika gärna blivit ett litet enkelt lopp. Ja, men ja, det tur att det var förra året i alla fall. Så det är nytt år nu. Så... ja, exakt. Ja. Ja, men så då opererade jag upp i Solna. Och det hade gått riktigt bra. Och det, så. Ja. Så det var ändå skönt att höra. När tror du att du kan åka hoj igen då? Eller vet du kanske inte? Lite då. Men i alla fall målet är att vara tillbaka på innan av VM:et som börjar i april. Ja, just det. Och där är det i Portugal, va? Ja, precis. Ja. Så då hoppas vi att vara tillbaka till dess. Så det är det vi strävar efter och allt. Ja, vi får hålla tummarna. Ja, det ser ut som att jag också kommer åka dit. Så då ses vi säkert där. Ja. Hoppas på lite värme och det också. Ja, precis. Ja, sist vi såg så hade vi det ju riktigt skönt nere i, också i Portugal. Ja, precis. Och det var din 18-årsdag dessutom. Ja, riktig party. Ja. Supertest och grejer. Så. Ja, exakt. Men då tar du studenten i år, eller? Ja, precis. Ja. Vad händer efter det då? Ska du satsa ännu hårdare på enduron, eller? Ja, planen är att fortsätta köra och bara försöka lyckas så bra som möjligt. Ja. Så nu börjar man räkna dagarna. Ja, jag förstår det. Ja, nej, men kul att snacka med dig och krya på dig. Så hörs vi och så ses vi väl i Portugal. Ja, det gör vi. Grymt. Ha det bra. Hej. Hej. Ja, det där var då alltså Sebastian Olsen och vi får hoppas att han läker fort och snart är tillbaka på hojen. För några veckor sedan blev det även klart att Hamish McDonald, eller Hammy Mac som han kallar sig själv på Instagram, blev klar för att köra Swedish Enduro Championship, alltså Enduro SM. Och det är lite häftigt, det är alltså en tvåfaldig världsmästare från Nya Zeeland som kommer och kör Enduro SM. Och precis som Sebastian så tänkte jag att istället för att jag går och berättar om hur det gick till så ringer jag upp även honom så får han berätta själv vem han är och hur det kommer sig att han kör i Sverige helt plötsligt. Hello. Hey there, Hamish. What's up? How are you? I'm good. It's cold and boring here in Sweden. It's nice and sunny here in Italy, so yeah, good. Yesterday when I phoned you, you were on your way back to Italy. Where have you been? Yeah, I've been on a training camp in France with the team and everything. So it was me, Christophe Namberton, Antoine Basset, Antoine McGinn, and Will Rupert. You didn't want to stay there for the Alstrem Extreme Enduro race? No. That's not your thing. Not for me. No. Okay. Well, so tell me, you are the two-time junior world champion, right? Yeah, one-time junior world champion and one-time youth champion. Oh, okay. Yeah. Yes. And you have been racing Enduro GP now for a while, and you have been doing the Italian championship and also the German championship. And now you're doing the Swedish Enduro Championship in 2024. Can you tell us a little bit about that? Well, I grew up racing in New Zealand and I always had dreams of being a professional rider. And 2018, I decided with my parents to come over here and start racing semi-professionally. I was still 17, 18 years old. So I also had a job previous to that working as a landscaper. And then I actually got a job through a friend working for Red Bull Romania. So I was living in Romania 2018. And I was like to my parents, oh, let's try the world championship. Let's give that a go. So they helped me fund that. And I just went through from living in Romania to racing the world championship for the team that I ride for now with Fabrizio, and that was really cool. And then I got a contract after finishing second that year and won the following year in 2019 the youth championship, and then the following year after that the junior championship. And then I've just been racing professionally since 2019, I suppose. And I've raced German Championship 2020 and 2021, Italian Championship 2022, and last year, 2022, I had my
knee injury, so that was a bit of a bummer, but yeah, we've recovered from that well and now through to the Swedish Championship next year, which I'm really looking forward to. Yeah, and how did that happen? Is it like Sherco Sweden who invited you here, or is it your like Italian team, or? I race for the Italian team, but I also race for the factory. So the Italian team, CH Racing, Fabrizio, sort of runs everything, and that's who I go through, basically. But it was a mutual decision after I raced Gotland that I was happy with the guys in Sweden, and they were asking for a rider from Sherco to represent Sherco in Sweden, and I said, yeah, I'm keen to do that. And Thomas from Sherco is a really nice guy, so I had a lot of fun with him and his team when I raced Gotland. So it doesn't collide with the Enduro GP schedule either. No, exactly. So that's also a good thing. I can race the full championship, so we'll try that this year, see how it goes. I know the Swedes are really fast in their in their forests, so it's going to be fun. Yeah, I mean, we have some rough terrains here. I mean, enduro here is tricky. Yeah, but yeah. I mean, but it's real enduro in the forest, with exactly. The stones, the tree roots. Yeah, but you did good in the Gotland Grand National. You finished third, right? Yeah, I was third, but it was difficult because I feel like those guys that race there have raced there for many years, and the track's the same every year. So yeah, it's going to be different this year if I come back and race with a new location, new track. Exactly, it's going to be even for everybody, I think, even playing ground. Yeah, I think a lot of our riders they know this track. I mean, in their sleep, they know it. Every corner. It's difficult to compete on even circumstances. No, but it was good. I enjoyed the race. Yeah, we're doing good. It's difficult to come here and do that race. I mean, it's not like any other enduro race. It's so long. You ride for almost 4 hours, and difficult terrain as well. It's very slippery. It's very different. Yeah, it was good. I enjoyed it. Yeah. So who do you think will be the hardest one to beat in Sweden? Do you know a lot of Swedish riders? Yeah, I know the guys who raced the World Championship, like Max Arlin and Albin Norben. Yeah. He's been riding really good. Well, they both have been. Also Axel Sim. All those junior guys are really fast here in the World Championship. But I know that the other guys will be fast also. Yeah. I know that it's a national championship, but it will be competitive for sure. Yeah. Albin, Ellison, and all those boys. Yeah. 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 He will be hard to beat. He's like the 5-time Swedish champion. But I mean, nothing's impossible. But there will be some competition, of course. Yeah, it will be good. I think it's weird because I was thinking about it a few days ago, and it's really strange how, like, when you're riding in your home country, you can ride really good because you're comfortable and you have everybody there. You know, it's a very comfortable place for you to be in. But then when you move to World Championship, it's a different story. So I think it might be a shock for me because I feel like sometimes those guys from Sweden don't ride as good in the World Championship as they do in the Swedish Championship. Yeah. So I think they're definitely going to be hard to beat, and it's going to be a fun season for sure. Yeah. Yeah. We're looking forward to having you here. It's good with some new riders in the championship. I think it will be fun. And I think the Swedes also like that you are coming here. I mean, it's good with something new. Yeah, I hope they like me being there. Yeah, of course. We are. Yeah. I mean, Swedes are a little bit like shy, and but we are also very welcoming. I think everyone and will enjoy you here. Yeah, and it's good for the championship. Yeah, perfect. It's going to be good. Yeah, looking forward to it.
That's nice. So what's the next race for you? Is it like the Enduro GP in Portugal, or have you signed up for any races? I'm doing I'm racing Swedish Championship for sure, and I'm going to be racing the British Sprint Championship also. Oh, and then I'll race the World Championship. So I have quite a busy year. Yeah. And I'm going to go basically from race to race and compete all season. So yeah, I just wanted to keep busy and do as much riding as I can this year. So I've got Italian Championship second weekend of March, and then British Sprint Championship the weekend after that, and then 2 weeks off, and then the first World Championship race. So yeah. So will you be racing the full Italian Championship as well? No, just selected races when I can. Yeah. Okay. Yeah. And what about your brother? I got to know him last year. We met at a couple of races. He's traveling with you, making YouTube videos. Will he come along with you this year as well? Yeah. He's going to come in March. He's filming a little bit here, there, and everywhere. He's going to be doing some mountain bike races and the same as what he did last year, basically just YouTube work and filming for sponsors and filming for me. Yeah. It must be fun traveling with your brother. Yeah, it's nice. Yeah. Sometimes he's a pain in the ass, but it's okay. Yeah, that's what brothers are like, or siblings. Exactly. Yeah. But it's good because, you know, it's nice to have family here with me. And yeah, of course. You're far away from home. Yeah, exactly. It's not easy to go home either, you know. Like a lot of people in Europe, they can just get on a flight in 2 hours and they're home. Yeah. Whereas for me, it's 35 hours in the airplane. Yeah, and it's very expensive also. Yeah, flying within Europe is kind of cheap, but going to New Zealand, it's very expensive. So I imagine you get a little bit, you miss your family. So I guess it's nice to have him here. Yeah, for sure. Good. Okay, well, nice talking to you. And I'll see you at the Enduro GP or the Swedish Enduro Championship in a couple of months. Yeah. Okay. Awesome. Yeah, take care. Thank you very much. Yeah. Bye-bye. Bye. Thank you. See ya. Bye. Ja, det där var då alltså Hamish McDonald från Nya Zeeland som kommer hit och kör Enduro-SM i vår och sommar och höst. Riktigt kul ska det bli. Två andra stora nyheter vi har, eller jag har, är att det går väldigt bra för Eddie Karlsson inom Superenduron. För en kort stund förra veckan var han bäst i världen. Han körde ifrån världseliten i Superenduro. Tyvärr vann han inte finalen, men kvalet och superpolen så var han snabbast. För att hålla ner längden på det här avsnittet så tänkte jag ringa upp honom en annan dag och prata med honom i nästa avsnitt istället. Och jag tänkte göra samma sak med Albin Elofsson, där han ska få berätta vad han har för planer för året. Race Magazine skrev ju att han eventuellt är på väg till Spanien för att köra VM åt ett spanskt team. Men det vet jag ingenting om än så länge, utan jag vet bara det jag läste i Race Magazine. Och jag har ingen inside information liksom. Jag har inte pratat med Albin och jag vet inte alls hur hans år ser ut. Men jag tänkte, han ska själv gå ut med det på lördag, så jag tänkte om jag kunde prata med honom på lördag kväll eller söndag, så ska jag göra ett nytt avsnitt så fort som möjligt med en intervju med honom. Så får vi se vad som händer med honom i år. Det vore ju skitroligt om han fick köra VM en hel säsong. Han körde ju två deltävlingar förra året. Men det vore riktigt kul att få se honom köra en hel säsong och se hur han presterar där. Han är ju femfaldig svensk mästare nu. Och jag antar att han fortsätter köra SM också, för de tävlingarna krockar inte med varandra. Men jag vet som sagt inte, jag har inte pratat med honom. Så jag ska försöka få tag i honom och Eddie Karlsson. Och så blir det videosamtalsintervjuer med båda dem förhoppningsvis i nästa avsnitt.
Som vanligt, tack så jättemycket för att ni har tittat, så ses vi snart igen. Nu är jag ju hemma igen och ja, säsongen har väl inte riktigt dragit igång än, men det börjar finnas lite att rapportera om igen, så räkna med att det kommer lite enduro-nyheter lite oftare. Det blir inte flera månaders uppehåll igen i alla fall. Ha det bra, så ses vi snart igen. Hej då!